Still there. Nej. Jo, det står. Vad tråkigt. Är det gädda? Är den stor? Nej, 4-5 kilo. Nej. Skönt att få fisk på pitstoppet så här va? Kolla. Va? Kolla. Kolla. Oh! Satan vad brant det är då. God damn alltså. Jävlar, den är stor ju. Den här ville man inte gärna ha. Alltså. Är det? Den där är fin alltså. Woho! Jag tar upp den och kollar. Åh, oh, jävlar vad fin den är. Ta upp och håll upp den då, får jag se på den. Har du tafs på? Nej. Får vi lyfta upp den. Skynda dig, ta draget, skynda dig. Ta den då, ta den i nacken. Vilken jävla amatör alltså. Då kan vi fortsätta åka hem då. Tack. Varsågod. Fan vad brant det är.